BLOSSA, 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 vi ska testa julmust. Ja, välkomna till Spexbloggens julmusttest den 2 december. Vi ska göra ett blindtest på 4 julmustar och eftersom vi bara är 2 så har vi hyrt in 2 stycken blindtestare från Statens provningsanstalt. Testare redo, klara, färdiga, kör! Så, då börjar vi med julmust nummer 1. Kan ta en närbild på den. Ska vi se. Mm. En tydlig smak av humle måste jag säga. Viss bismak av sötad malt. Färgen, som ni kanske såg, en tydligt mustig färg ändå, måste jag säga. Rika bubblor. Det här känns som en vinnare, helt klart. En riktig mustig must, helt enkelt. Helt klart. Vi går vidare till nummer 2. Must nummer 2, lite spännande utseende här. Då får vi se. Och den har du bjuda på. Den har, jag känner en doft av konserveringsmedel. Och en tydlig smak av E211. Jag skulle säga att den har en väldigt julig karaktär. Som om den har legat under granen i ett par dagar. Ja, det var must nummer 2. Och så var det då dags för must nummer 3. Must nummer 3 kan vi se här. Isn't she a beauty? Jajamensan. Nu ska vi se. Ja, men jag känner att en viss doft av lussekatt, julskinka. Konsistensen, måste jag säga, den hintar lite om av sitt ursprung, det stampandet av små tomtenissar liksom, långsamt in, sen stampa julmustbären till julmust, helt enkelt. Färgen, såg ni kanske, den är djup bärnstensfärgad. Det hintar om bra råvaror. Men jag måste säga att smaken är nog det som sticker ut hårdast. Alltså. Det är en viss bismak av Janssons frestelse. Det är julkänsla hela vägen in i själen, helt enkelt. Får se hur den står sig mot de andra sen. Vi går vidare. Sista mustan ut. Julmust nummer 4. Och den här musten har lite färgigt utseende. Ja, ni ser själva. Men man får väl testa den och hoppas på det bästa. Alltså den, nej, alltså jag skulle, man kan säga att, nej, jag kan inte säga någonting. Den här, den talar inte till mig. Den var helt värdelös. Jag pallar inte med det här. Så var det dags för avgörandet. Vi har testat många mustar, men det är bara en som kan vinna. Precis. Bara en av våra 5 tävlande kan gå vinnande ut i syren. Ja, och vi börjar väl med den som kom sist, helt enkelt. Och på sista platsen har vi då bidrag nummer 4 på 5:e plats. Det var alltså årsmusten som inte alls stod sig så bra mot the competition, så att säga. Ja, och på en... Lite besvikelse på 4:e platsen har vi den ekfatslagrade julmusten. Jag kom inte sist i alla fall, men nej. Det är alltid något. Ja. På en stark 3:e plats, pallplats så att säga, har vi den gamla klassiken. Apotekarnas julmust. Bra grejer.
Det här är vanligtvis en vinnare, men den har blivit slagen i år helt enkelt och hamnat på en tredje plats. Precis, för på andra platsen har vi Coca-Cola. För det är ändå det som julen handlar om. Ja. Ja, i alla fall. Vinsten går helt oväntat till utmanaren. Det vita hoppet. Vinägen. Drive safe, people.